Watch Out, titellåten från svenska Trashs debut LP. Det är alltså en svensk platta det här, men det är inte lätt att upptäcka. Om man tittar på skivomslaget står allt på engelska. Till och med de svenska medlemmarna i Trash ståtar med engelska namn. Rockdepartementet ringde upp en av gitarristerna i Trash, Mike Mokadden, och frågade varför. Jo, därför att, ja, för det första, mitt namn, jag heter det som jag heter. Det är det som jag heter. Men de andra, jo, alltså man måste på något sätt uttrycka sig på, jag tycker att engelsk musik, va, det ska vara, allting ska vara engelskt. Det funkar bättre, va. Jag, dessutom så... Svensk hårdrock, den har fått någon sån här konstig prägel över sig att verka på något sätt. Ja, det verkar inte schysst. Folk tror inte att, ja, svenskar, då kan de inte göra hårdrock. Man tror att det är töntigt då, eller? Ja, precis. Jo, jag tycker att det är så. Och därför har vi, alltså, tar helt enkelt bytt ut en del av namnet till engelska namn för att det ska funka bra. Det är en rätt påkostad produktion, den här skivan. Jag har fått gott om studiotid och lagt ner mycket jobb på det. Är skivbolagen i Sverige idag beredda att satsa på hårdrock, tror du? Vissa skivbolag är det, vissa är det inte. Hårdrock har ju alltid det är alltid så med hårdrock att många skivbolag tycker att det är, ja, de slår ner på just hårdrocken. De tycker att det är jobbig musik och de tror inte på det, det fungerar och sådär. Du, vad är det som gör att du tycker att hårdrock är så bra och det du vill göra? Ja, därför att det var en svår fråga. Det är ju bara som man känner, helt enkelt. Jag tycker att hårdrock har mer... Just hårdrock har känsla. Det är en jävla känsla i hårdrock. Det är det som gör att man är...